Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är den första av tre videor där jag går igenom min presentation för matematikbiennalen 2014. Om du kommer dit så får du gärna besöka mig. Det är på fredag, första passet där. Annars så kolla på den här. Kom gärna med kommentarer och sånt där. Jag lyssnar gärna förstås. Så, jag ska prata om klossmetoden. Det är en metod för att konkretisera kursinnehåll och kunskapskrav för gymnasiematten. Den här första videon så tänker jag berätta om bakgrunden till klossmetoden och vad som liksom är grejen där. Så. Och det kan vara värt att berätta att det är inte bara jag som har hittat på den här. Jag vill ge speciellt tack till Bodil Holmström på Rudbecksskolan i Örebro. Och även ett tack till alla de som varit med och gett feedback i stort och smått kring den här metoden. Det är väldigt värdefullt. Så, klossmetoden är det som det här handlar om. Vad är det för någonting? Vi ska börja med att titta på ett problem som finns, eller två problem som finns. Du är mattelärare så är det kanske van vid den här formuleringen av problem. Vi har problem 1 här. Vi har Alice, hon läser matte 1c. Och hon klarar kunskapskraven i alla 7 förmågorna. Det finns 7 förmågor för gymnasiematten. Så länge hon jobbar med geometri eller sannolikheter. Men när det kommer till funktioner så har hon jättestora problem och nästan ingenting funkar. Nu är kursen slut och det är dags att sätta betyg. Vilket betyg ska vi sätta för Alice? Det är problem nummer 1 som vi har här. Så finns det problem nummer 2 också. Det är ett fyrdelat problem. Vilka av dessa saker ingår i matte 1c? Att lösa ut variabler ur linjära samband. Att bestämma funktionsuttryck för exponentialekvationer. Att hantera funktioner som f av x lika med roten ur x. Och att känna igen funktioner som här är egentligen då f av x lika med 1 genom x från grafer. Ska vi försöka svara på så ska vi motivera vårt svar. Det här är 2 ganska svåra problem och för att tackla dem så blir vi tvungna att gräva ganska mycket. Jag tänker börja med problemen nummer 2 här. Vilka saker som ingår i matte 1c. Första lösningsmetoden är att kolla i styrdokumentet förstås. Vi kollar i vår kursplan. På det centrala innehållet där och det enda vi får ut från det är att det står egenskaper hos linjära funktioner samt potens- och exponentialfunktioner. Representationer av funktioner i form av ord, funktionsuttryck, tabeller och grafer. Det är typ det som står om de här frågorna så får man då fundera själv. Inte helt lätt men det är den inputen man får från styrdokumenten. Så då går vi vidare till andra lösningsmetoden. Vi frågar Skolverket, vad ingår här egentligen? Skolverket svarar, om dina frågor inte har behandlats närmare i ämnesplan eller i kommentarmaterialet har Skolverket lämnat detta till professionella i ämnet att tolka utifrån det sammanhang där begreppen framgår. Så de säger egentligen att vi svarar inte på det. Då tar vi fram en tredje lösningsmetod och frågar kollegor, hur gör ni med det här? Och då finns det 3 vanliga varianter här. Den allra vanligaste är förmodligen, jag följer boken. Jag tar upp det som står i boken. Liksom, först gör vi kapitel 1, sen gör vi kapitel 2 och så vidare. Om de här sakerna finns med i boken så tar vi upp dem, annars inte. Ett annat svar är att man följer de nationella proven och det är inte så dumt. Det är faktiskt ett sätt att konkretisera kursinnehållet. Och i viss mån kunskapskraven tror jag också att det står i något styrdokument någonstans. Problemet med det är förstås att vi har inte så många nationella prov att gå på. De är inte heltäckande och allt sånt där så att de ger inte riktigt svar ändå. Tredje svaret är att man kan göra sin egen bedömning som lärare, säga vad som ingår eller inte. Och det är ju rimligt på många sätt, men det öppnar också för vissa problem. Så vi sitter här med problem 2 och kan inte riktigt lösa det. Det är lite tråkigt. Om vi kollar på problem 1 då, vi har Alice här. Hon är rätt bra på sannolikheter och statistik. Nej, geometri och sannolikheter, men inte funktioner. Så ska vi sätta betyg. Vi tar lösningsmetod 1 igen här. Vad säger styrdokumenten? Kollar i kursplan och kunskapskrav och sånt där. Där står det att eleven kan, för E-nivå är det jag kollar på nu. Eleven kan översiktligt beskriva innebörden i centrala begrepp. Mm-hmm, det här fungerar för geometri och sannolikheter. Men inte med funktioner och sånt. Det var ju lite lurigt här. Betyder att man ska kunna alla centrala begrepp eller några centrala begrepp och sådär. Och sen så börjar man fundera över vad är egentligen centrala begrepp? Det står inte beskrivet någonstans. Vi har centralt innehåll och där nämns det några begrepp men liksom det, ja, tänker vi. Vi läser vidare. Kanske hittar någonting någon annanstans. Här står ett annat kunskapskrav. I arbetet hanterar eleven några enkla procedurer. Ja, det gör ju Alice. Hon hanterar ju ett antal procedurer när det handlar om geometri och sannolikhet. Men
inte med funktioner, hon är rätt kass på algebra i allmänhet faktiskt. Så vad gör man då? Och sen börjar man fundera på varför säger E-kravet att det är de enkla procedurerna man ska hantera, inte de viktiga procedurerna. Lite konstigt, men ja. Vi läser vidare. Så hittar vi någonting sånt här. Eleven kan formulera, analysera och lösa matematiska problem av enkel karaktär. Ja, det gör ju alldeles faktiskt. För geometri och sannolikheter, men inte funktioner och algebra. Så vad gör vi då? Ja, vi kan ju konstatera att kunskapskraven i kursplanen inte ger någon hjälp här. De relaterar inte till det centrala innehållet så gott som överhuvudtaget. Så vi får inget svar på den här frågan. Vår lösningsmetod 1 fungerar inte. Vi kan inte använda styrdokumenten för att svara på den här frågan. Då tar vi till lösningsmetod 2, fråga Skolverket. Då säger de, om dina frågor inte har behandlats närmare i ämnesplan eller i kommentarmaterialet har Skolverket lämnat detta till professionella i ämnet att tolka utifrån det sammanhang där begreppen framgår. Så igen så säger de, vi ger inget svar på det. De kanske inte har något svar, det vet jag inte, men de ger inget svar i alla fall. Fastän det är de som har skrivit de här kunskapskraven och kursplanerna och sånt där. Det kan man ju fundera över varför det är på det viset. Då tar vi metod 3 då. Vad säger kollegor om hur man ska bedöma det här? Och då finns det tre varianter som jag tar upp här. Det finns fler sätt att svara på det här, men tre stycken som jag tar upp här. En del lärare säger att det är förmågorna vi ska bedöma. 7 förmågor och det centrala innehållet är bara vägen dit. Så om Alice har liksom hanterat problemlösning i geometri och sannolikheter, då har hon visat att hon hanterar problemlösning. Punkt slut. Problemet med det är förstås att vi får elever som kan läsa diagram och sådär men inte hantera algebra. Det händer utan tvekan. En annan approach är att vi lärare säger att vi ska bedöma de här förmågorna för varje huvudrubrik i det centrala innehållet. Det finns för matte 1 ser vi 5-6 stycken huvudrubriker, 4-5-6. Och det skulle man kunna göra, fast det blir inte heller rimligt faktiskt. För att de här rubrikerna, de är inte uppdelade efter det pedagogiska innehållet i kursen, utan de följer någonting annat lite kryptiskt. Och sen har vi den sista rubriken som heter problemlösning, som blir jättekonstig om man ska tolka på det här viset. Så är de också väldigt olika stora i hur mycket kursinnehåll de har i sig, de här huvudrubrikerna. Så att det blir problematiskt. Det fungerar lite grann, men inte hela vägen att tänka på det här viset. Ett tredje sätt att hantera det här är att titta på varje punkt i det centrala innehållet. Där har vi kanske 20-25 punkter i matte 1c. Och säga att varje punkt här, för varje punkt så ska vi kolla på de 7 förmågorna och se hur eleverna lever upp till det. Problemet med det är att det inte går att genomföra. Det blir jättemånga bedömningskriterier och det är ganska vansinnigt egentligen. Ohanterligt, oöverskådligt och orimligt. Man kan inte ens göra det för att många av punkterna passar inte mot de förmågor som finns. De passar inte mot kunskapskraven. Så där står vi då. Alice har läst klart matte 1c och ska få ett betyg. Och vad gör vi? Det finns inget riktigt svar på det här, på den här frågan. Och det är ett problem. Och då kan man fråga sig, det egentliga problemet, vad är det? Det är inte de här två första, de är väldigt påtagliga. De här händer hela tiden man undervisar. Så att de är inte påhittade och tagna ur luften. Men det egentliga problemet är att vi har dåliga förutsättningar. Vi lärare har dåliga förutsättningar för likvärdig undervisning och likvärdig bedömning. Vi har inte styrdokument som hjälper oss att göra det här och det är inte så bra. Ett problem som det leder till är att lärare gör olika tolkningar av vad som ingår. Och man sätter betyg på olika grunder. Och det leder i sin tur till att en del elever missar viktig matte. Matte som de kommer att behöva i livet framöver. Faller mellan stolarna för att lärare tycker inte att det här ingår i ens egen kurs. Eller grundskolan tycker inte att det ingår och sen tycker inte gymnasiet att det ingår i deras ansvar och sånt där. Eller lärare bara inte tar upp det för att de tänker att det här kan de redan. Det, så, ja. Så. Och det är inte så bra. Vad gör man då? Då finns det ett lösningsförslag. Då lyssnar man på det som Skolverket säger. Om dina frågor inte har behandlats närmare i ämnesplan eller i kommentarmaterialet har Skolverket lämnat detta till professionella i ämnet att tolka utifrån det sammanhang där begreppen framgår. Det Skolverket säger är egentligen inte vi har ingen aning eller vi vill inte svara. De säger det här ska lärare svara på. Och det är inte så dumt, det är jätteintressant. Det tråkiga är om lärare svarar på det här på massa olika sätt.
Och därför så finns Clas-metoden. Det är ett namn på en metod, det är ett namn som vilket som helst. Har du ett bättre förslag så får du höra av dig. Utgångspunkten för Clas-metoden är de här. Att, eller nummer ett, vi måste konkretisera, vi måste tolka kursplanerna för att de går inte att använda riktigt som de är. Och om vi gör det här tillsammans, samarbetar för att tolka, så kommer vi lära oss mer. Vi kommer få ökad samsyn, se det här på samma sätt. Vi kommer ha högre likvärdighet i hur vi bedömer och hur vi undervisar och utbildar. Sen en annan utgångspunkt, att en bra konkretisering, om vi gör det här på ett bra vis, så ska den ge stöd i planering, bedömning och undervisning. Så kan vi veta om vi har lyckats med att göra en konkretisering som är bra. Ett annat sätt, eller ett annat ställningstagande eller så, är att en konkretisering inte bryter mot kursplanen förstås. Vi kan inte bryta mot styrdokumenten vi har, men den kommer behöva ta ställning där kursplanen lämnar luckor. För kursplanen lämnar luckor, och där måste vi liksom säga på något vis vad vi tycker, hur vi tolkar, vad vi tycker borde gälla. Så, det är Clas-metoden. Det är viktigt att tänka på eller veta att Clas-metoden är inte klar. Så här ser den ut, punkt slut, och sen så svarar man inte på några frågor. Så som Skolverket gör med sina kursplaner, utan det är ett öppet projekt. Alla är välkomna att vara med, komma med kommentarer, kritik, jättegärna. Det måste fortsätta granskas och förbättras om det ska vara värt någonting. Och sen också tänker jag säga att Clas-metoden består för närvarande av två halvor, två stycken bitar som passar ihop. Det ena handlar om centralt innehåll i kurser, det andra handlar om kunskapskrav. Man skulle kunna tänka sig en tredje bit så småningom som handlar om förmågorna. Men än så länge är det centralt innehåll och kunskapskrav som omfattas av Clas-metoden. Och den ska vi kolla på, men det kommer vi göra i nästa video. Vi hörs där. Hej då!